Ja, här har vi exempel på en gallrad skog. Här har vi ganska många stubbar. Jag heter Kristoffer Valentin och jag är virkesköpare på Holmens skog. Jag har jobbat med det sedan 14-15 år och idag ska vi prata gallring. Det är en av våra huvuduppgifter inom Holmen att gallra och sköta våra skogar så att de blir värdefulla när vi kommer fram till tidpunkt för skörd. Vi är i en gallringsskog strax utanför Linköping. Var helst så två träd tillsammans kan man egentligen gallra, men man ska veta varför man gallrar. I de flesta fall så är det ju så att våra skogar är för täta under omloppstiden. Därför är det viktigt att man jobbar med utglesning. Börja med täta skogar och man går mot mindre täta skogar när man närmar sig slutavverkning eller skörd. Gallrar man inte skogen alls, då kommer skogen till slut få självgallring och träd kommer dö på grund av konkurrens. Så att den mängd virk vi kan tillgodogöra oss i skogen blir oftast högre med ett gallringsprogram. Här är vi i en björkskog som är gallrad en gång för ungefär 7-8 år sedan. Här har vi möjligheter att odla björktimmer av god kvalitet. Så här kommer vi göra en låggallring när vi hugger bort de klena träden för att gynna de raka, grova, fina huvudstammarna av björk. Här har vi en fin huvudstam av björk. Och där borta har vi kanske en krokigare, mera kvistig rackare som kanske gallras bort för att gynna de två bredvid. När vi gallrar så är det ju viktigt att vi undviker skador. Det är egentligen den största risken. Dels är skador efter gallring i form av stormskador och snöbrott. Men även själva gallringsutförandet kan ge skador. Och då är det främst att skotaren när den är fullproppad med virke kör sönder marken. Och det försöker vi undvika genom att lägga ut en risbädd. Det andra är att vi skadar kringstående träd med skördaggregatet. Eller att träd fälls på andra träd. Om det här är en skog som man skulle kunna gallra en gång till. Men vad händer om man gallrar den här skogen? Jo, då riskerar den att, om man gallrar lite för hårt, att den riskerar stormskador. Och då förstör man ju ett fint bestånd. Här kanske det är bättre att låta bli att gallra och låta skogen växa på sig istället utan gallring. Och sen ta en tidigare slutavverkning istället. Ibland måste man föröja innan gallring. Och det innebär att man med en motorsåg, med en tant eller gubbe med en motorsåg, röjer bort de klenaste träden i skogen som är hindrande för maskinens arbete. Om maskinen skulle avverka dem så skulle det vara en hög kostnad för att hugga ner dem. Och kan man så är det bättre att föröja vintertid. För det finns en viss risk för inkörsport för röta i röjstubbarna. En av gallringens stora problem, framförallt i gallring på gran, det är att man riskerar att få in rotticka i skogen. Och rothickan är då en rötsvamp som etablerar sig främst på blottade stubbytor. Sporer från rothickan landar på stubbytan, växer ner ut i rötterna och sprider sig till kringstående träd. För att undvika att rötan får chans att etablera sig, den är väldigt snabb på plats men en dålig konkurrent, så sprutar vi på ett medel på stubben som heter pergamentsvamp som stannar i ytan på stubben och inte växer ner och inte är någon rötsvamp. I Holmens eget skogsinnehav så är det en stor del av virkesförrådet som är i gallringsfas. 60% av tillväxten i Holmens skogar kommer ifrån gallringsskog. När vi gallrar skogarna så vill vi också öka blandningen, att inte ensartade skogar med tall, gran eller lövträd. Så att i våra barrskogar strävar vi efter att ha 10% av stammantalet som lövträd. Det är viktigt när man gallrar att vi har med oss besproduktions fokus i våra gallringsåtgärder, men även naturvården. Dels att vi lämnar områden för fri utveckling, men att man också skapar strukturer som är tänkta som naturvårdsområden för evig tid egentligen. Det här är strukturer som man då vill lyfta fram i gallringarna. Det finns många växter och mossor på den här som kan utvecklas på sikt och bli gynnsamma för den biologiska mångfalden. När vi gallrar försöker vi ta hänsyn till växt- och djurlivet på ett så bra sätt som möjligt. Skikta lövskogar, grova träd av både tall och lövträd. Försvagade träd i någon form, stambrott eller snöbrott kan man lämna vissa lägen. Död ved, viktigt också. Vissa miljöer är olämpliga att vara i under vissa tidpunkter. Lövdominerade skogar är dumt att gallra under fåglarnas häckningsperiod till exempel. Det är också viktigt att vi tar hänsyn till forn- och kulturmiljöer och markerar ut dem för entreprenören så han vet om att de finns. Vi kan också markera dem i fält så man ser dem och ställer kvar kulturstubbar i någon form. Gallring är ju ett sätt att skapa den skog man vill. Att ha
en vacker björkskog eller en timmerställning av tall, det kräver att man gallrar, annars får man inte det. Sen är det ju av ekonomiska skäl man gallrar. Det är så att man har investerat i markbredd och plantering och det är lång tid innan man får en inkomst för det här. Och därför är gallringen ett bra sätt att tillgodogöra sig ekonomiskt utfall innan den är mogen för skörd. Rätt åtgärd på rätt plats och i rätt tid ger en mer värdefull skog. Vi på Holmen nyttjar skogen ansvarsfullt för en hållbar utveckling. Det är vad vi kallar ett framtidssmart skogsbruk. Behöver du som skogsägare hjälp med gallring? Kontakta oss på Holmen.